Nej men hallå och välkomna tillbaka till 90GK Open mitt i parkourparken, eller vad man ska kalla det, arkivet. Här står jag med Marcus och Matilda. Och, ja, hej, tjena. Ja, tja, hej. Hej, hur är läget? Det är skitbra. Ja, visst är det. Jag mår asbra. Jag åt en glass precis. Ja, exakt. Jag åt en hallonbåt precis. Ja, välkommen. Ja. Ja. Ja, men det är dags för tävling igen faktiskt. Vi tänkte tävla lite grann på samma sätt som vi gjorde för ungefär. Vi har en regelförändring mot sist och det är att den som kommer etta får 2 poäng istället för 1 poäng. Och sedan får de andra som är kvar i spelet då chansen att tävla om 1 poäng. Men om de skulle ramla ner eller fejla lite grann efter att ettan har kommit etta så är de ute ur spelet. Exakt, så det är försten upp helt enkelt. Försten upp helt enkelt. Herren på täppan. Mm. Försten upp. Ja, och vi börjar med den här fina banan. Ja, exakt. Den här heter Hålet. Den är byggd av Nels. Ingen av oss har hoppat den här. Nu valde vi banor som ingen har hoppat. För att jag har kanske hoppat alla innan, men jag är dålig på parkour, så jag kanske behöver dem. jag tror att jag hade lite förtur på Smurfbyn, tror jag. För den känner jag igen jättetydligt. Alltså. Ja. Man vill ju stå så nära kanten här som helst. Absolut. Matilda, du börjar räkna ner. Börjar jag? Ja. 3, 2, 1. Kör! Oh, jävlar, jag failade dig. Oh, nej, då ringer jag detta. Okej, jag failade. Nej, jag failade också. Ja, vi failade allihopa. Jag ligger detta. Vad fan ska man här? Hit kanske? Jag tror man skulle åt andra hållet. Ja. Du hoppade fel. Vad fan ska man? Ja. Help. Vad fan ska man? Ja, hit ska man. Eller? Nej. Nej. Oh. Jäklar. Det här kan bli en lång dag. Okej. Okay. Det kan bli en lång dag. Ja, hit ska Jag bara går efter, nu tänker jag så mitt vanliga logiska tänkande, vilket inte är jättestor del av min hjärna, men hur stort logiskt tänkande har du? Jag vet inte, hur stor är en knappnålsögla? Ask. Ja, ask. Jo, men det här tror jag har spelat någon gång förut, bara att jag har glömt bort den. Vänta, vad fan? Nej! Nej! Marcus, vad håller du på med? Jag vet inte vad jag håller på med. Vad håller du på med? What? Jag lyckas hoppa på den för ett annat håll. What are you doing? Alltså, nej. Eller vänta. Kanske jag känner igen den här. Fast jag har inte klarat den på flera år i så fall. Vad fan ska vi nu? Ja, just det. Det var den här man inte kunde simma upp i vattenfallet, eller? Jo, man kan! Har du kört den också för? Jo, exakt. Jag har sett den här för. Vi alla har kört den förr. jag kommer fan inte ihåg någonting för den. Kan man komma upp här eller? Ja, man ska upp den här naturligtvis. Men vad fan ska man? Det ska man fan med inte göra. Jag älskar att du sa naturligtvis som att jag var smart. Liksom. Ja, exakt. Jag vet inte vad vi ska. Jag tror att man ska. Dit ska man fan med inte. Oh, nej. Vad är Matilda ashuggt upp? Varför hon inte vet? Nej, jag är sist! Jag klarade inte första delen. Jag har suttit fast här sedan racet började. Ja, fast vi är fast fan på. Liksom. Men vi ska ju över dit på något sätt. Men hur fan ska vi över dit? Jag tror att vi ska vara här nere någonstans. Alltså typ upp här. Oh. Upp här då? Är det här? Oh, shit! Liksom? Jag vet! Ja, jag ser! Jag ser en väg! Nej, man! Du är den där uppe ju! Oh, jag föll ner! Jag föll ner! Yes, Marcus, nej, du får inte önska mig döden på det här viset. Hela min existens förstörs! Ja, just det, vattenfallet! Marcus, du kan inte hålla på att vinna på det här viset. Jag håller på att vinna, Danne, på det här viset. Nej. Jo, det här viset håller jag på att vinna på. Fasen, du kan inte vinna så. Tjenare mannen. Tjenare mannen. Jag är längst upp, vad fan, det finns ju ingen stans att dra. Eller hit går. Nej! Nej, jag sitter fast i spinnrätt. Marcus förlorar. Jag är klar nu! Okej, då får inte jag fejla. Shit. Nej, då får inte jag fejla. Och jag har aldrig kommit upp hit förut. Shit. Oh god. Shit, vad är det? Det är Danne. Vad räknas som en fail då? Jag failade precis. Är det sant? Ja, då är du ute och spelar, Matilda. Shit, då hänger allting på mig. Ja, allting hänger på Danne nu. En fail räknas som att du går bakåt istället för att gå framåt. Nej.
Gör det. Nej, men alltså gå bakåt i liksom parkouren så. Ja, inte att jag backar så här. Nej, inte att du bara går bak. Inte att jag backar med bilen liksom. Oh, Danne! Nu jävlar vad det blir tajt här, du. Jag ser... Känner du dig närmare dig? Jag ser slutet. Jag ser ljuset, Jonathan. Jag klarar den! Ja, du klarar den! Oh my god! Okay. Så det blir 2 poäng till mig, 1 poäng till dig och 0 till Matilda. Så 2-1-0. Don't rub it in my face! Okej, 2-1-0 helt enkelt. Det är också ett telefonnummer till... Till ja, någon myndighet säkert. Okej, då ska vi gå vidare till nästa parkour på listan. Det var Tropica, va? Ja, Tropica. Ja, Tropica. Tropica. Jag hittar där, inte högst upp nästan till höger. Där, okej. Okay. Okay, yes. Tropica, då är det Marcus som räknar ner den här gången. Den här har vi heller inte kört någon gång, hoppas jag. Den här ser ganska tropisk ut, mycket frukt. Ska vi köra så att Matilda får stå 2 steg upp och du får stå 1 steg upp? Så här. Ja, exakt. Matilda får stå där och du får stå där. Okej, okay, Marcus. Bara att ni två ligger efter fast i olika mängder. Ja, det var det jag tänkte att vi skulle göra. Okej. Okay. Klara, färdiga, kör! Jag failade först. Jäklar vad mycket frukt det är. Okej, okay, jag failade inte helt. Och det är skylt okay, jag sitter fast i dansk kropp. Det är skylt här, men jag hinner inte läsa. Det är inte läsa, det är fan bråttom alltså. Fan, alltså. Det är inget stadsbibliotek direkt. Det var en fågel. Ja, det var en fågel. Nej! Jag hoppar på strutsen, ja. Det värsta hände. Jag hoppar på strutsen, ja. Klarar du ner, Matilda? Ja! Don't rub it in my face. Meloner. Ingen har sett melonen utan klä. Jag föll ända ner till nästan botten. Ja, fan vad gött att vinna. Och vandra. Du menar att du flög ner till mig? Tyckte det var lite elakt av det, alltså. Nej, jag sa nästan bort det. Förlåt i närmsta bro. Marcus, vänta, är du? Jag är ashögt du. Nej. Jo. Nej. Jo, jag är ovanför dig. Nej, jag är uppe redan nu. Jag vann nu. Vann du? Ja. Då får vi inte fejla. Nej, får du inte fejla. Oh, shit. Va? Jag nej. Vann! Nej! Va? Matilda vann också. Jag vann! Jag vann också. Danne vann också. Okej. Okay. Oh, yeah, då fick... Yeah. Vänta, Marcus fick 2, då fick jag och Matilda ett varsitt poäng. Ja, det vill säga att jag har 4 poäng nu. Och jag har 2 och Matilda har 1. Så 4-2-1. Ja. Okej, 4-2-1. Shit, 4-2-1. Det betyder att... Jag kan inte förlora längre. Du kan inte förlora längre. Du kan bara vinna. Ja. Vänta. It's nothing but win. Tecknade lite. Okej, nu ska vi dra till den tredje och slutergiltiga parkouren. Danne, alla är redan där, du kan komma in. Okej, vänta. Ja, alla. Okej, jag är kvar sist. Jag väntar. Jag letar efter den, vad fan är det? Där, vulkanen. Vulkanen. Magmablocken. Kolla på den här, det är ett riktigt berg. Den här är byggd jävlar. Av... Den är byggd av lätt... Nej, den är byggd av... Josefin, jag läste liksom... Byggd av lätt. Någon skrev bara lite spontana anteckningar. Inget att se, grabbar. Exakt. Så det är min deklaration. Okej. Okay. Nu är det jag som räknar ner. Jag ska räkna ner så långsamt jag bara kan. Åh, just det. Vi måste ju köra. Ni måste få ju stå på... Matilda får ju stå på andra steget. Danne får stå på första steget. Ja. Jag får stå på det här blocket, alltså. Ett rött block. Ja, exakt. Okej, då är det så här, va? Att... Ja, Marcus kan inte förlora. Däremot, silvermedaljören står på spel, eller hur? Mm. Ja, om så Matilda är det kommer, om Matilda kommer etta, då kan hon vinna över dig, Danne. Ja, det kan hon. Okej. Okay. Då kör vi igång. Klara, färdiga, löp! Kör! Nej, nej, du hoppade i mig så jag såg ingenting. Fasen. Oh. Jävlar vad Danne kutar alltså. Vadå, står du kvar och kollar? Ja. Gör det? Nej, jag står precis bakom dig. Jag springer precis bakom dig. Kut som fan. Ja, okej. Okay. Ja, tack. Står du bakom och kollar? Fan också. Fan också. Åh, oh, jag klarar mig så fan. Vänta, hur fan ska man här? Nej! Lever. Marcus. Hej, Danne. Jag såg att du föll ner.
Ja, jag föll ner. Jag är ju fan i helvetet. Eller i vulkanen. Marcus, det var det här. Tänk om det bara, nu helt plötsligt bara. Ja, för fan. Jag är snart uppe, Danne. Jag föll ner ända till lavabotten. Jag är sämst. Jag kan inte vinna någonting. Jag kan inte ens vinna en dubbelklubba på knattejoggen. Vänta, betyder det här att jag har chans att vinna? Jag vann! Marcus! Sex poäng! Jag föll ner! Hela vägen, Danne. Precis efter, så du får inte ens en chans. Jag får inte ens en chans. Okej, nu måste vi kolla Matilda. Matilda, hon är här uppe. Om hon failar nu, så blir jag silver. Ändå. Ja, men ni båda blir silver. Va? Ja, men hon får ett poäng. Och du har två poäng där nu, va? Och du får inget poäng nu. Nej, men ja, då får vi känna ut så. Men om hon ska ramla ner nu så remainar ju hon nu bra. Ja, just det. Så, ja, det gör hon inte. Exakt. Hon klarar det. Det gör hon inte. Så hon kom lika med dig, Danne. Det betyder att vi måste köra en utslagstämpel. Ja, ni måste köra en utslagstämpel. Vem som kommer bli tvåa? Ja, exakt. Det är inte ens etta, liksom. Nej. Okej, då är det så här, va? Okej, Marcus, du är guld. Mm. Jag och Matilda ska slåss om silvermedaljen. Så går du fram till henne som bara... Ja, Marcus räddar mig. Okej, om vi nu ska göra det här då. Då får Marcus bestämma en bana. Ja, just det. Men kan du kolla vilka banor du inte har kört? Bara lite snabbt i grann. Jag har kört alla banor. Så jag tror att har du kört Biomes? Jag? Ja, jag är bekant med den i alla fall. Har du kört purr? Nej. Ja, vi drar till purr. Vi drar till purr, okej. Okay. Det är alltså det är då två katter som spinner. Ja, så här, purr. Den här är lätt och den är gjord av Svante understreck leg understreck noll understreck noll och Fille 33 dubbel. Exakt, och ingen av er får stå i början på något steg här förutom jag, för jag är jättare. Exakt, jag tycker vi gör samma till för att det ska vara lite mer hardcore så ställer vi oss här. Där! Ja, men kul. Okej. Ja, okej. Då ställer jag mig här. Okej, okay. Nu är det silvermedaljen som står på spel. Absolut. Ni tar och tävlar om silverpriset. Den första upp kommer få andra plats och den andra kommer få tredje plats. Och ni får ingen chans att ta er upp efter den första har tagits upp. Och sport. Vi fortsätter nu med. Jävlar. Klara. Färdiga. Kör! Oh my holy god. Nu är det dags. Oh my holy god. Oh shit, jag ramlade ner på en gång. Nej, jag ramlade ner. Oh shit. Matilda ramlade ner på en gång. Nej, jag ramlade ner på en gång. Och Matilda ramlade ner på en gång. Åh jävlar. Det är inte lätt. Nej, jag ramlade ner fast jag kommer upp. Oh shit, bara Matilda ramlade ner på en gång. Bra grapp igen. Ner i grottan. Nej, gör det. Jag föll ner. Åh jävlar. Jag föll ner till... Alltså bottenlös jävla avgrund med det. Nej! Jag var med till att fejla också! Ni är båda på samma ställe! Hur fan alltså, det här är intens! Det är fan inte möjligt! Danne fejlar! Matilda! Nej! Vilken ställe är hon fejlar med! Föll ner! Danne fejlar! Vad alltså. Fan är frågan? Jag måste ta det lugnt, jag börjar slarva nu. Okej, vänta. Ja! Åh! Oh, Matilda klarar det! Och Danne klarar inte! Matilda kan alltså ta det lugnt. Oh my god! Jag har inte alls lugnt. Matilda har kommit till nästa del så hon kan inte fejla nu från och med den här delen. Liksom. Men hur kan jag fejla? Och hon klarar av den delen. Jag hoppar, man måste hoppa till fel block, eller? Eller är det dit man ska? Det är dit man ska. Varså, Danne är fortfarande i början. Matilda är uppe på nivå 3 nästan. Alltså okay, jag kommer inte upp för det jävla purpurblocket. Danne, du måste verkligen ta hem det här nu. Annars kommer du sista det. Ja, det går jag. Nej! Matilda failar hela vägen ner. Nu är det Danne som letas det. Han har äntligen lyckats med det här hoppet nu. Och han är uppe snart i nivå 3. Division 3. Hela min familj! Nej! Ja, nej! Ja, det klarar inte heller så ni får det på samma ställe som innan. Fan, Danne! Fan, ta det alltså! Alltså, fan. Jag är så svettig om händerna just nu. Okej, Matilda ler först på den lilla biten. Mitt hjärta har fan... Matilda trillar ner av nervositet och Danne klarar den! Fan, alltså, hjärtat går i 500 bpm. Danne är nu på level 2, snart uppe i level 3.
Okej, nu är det dags att hålla käften så jag kan fokusera. Matilda är fortfarande nere. Danne tar det väldigt, väldigt lugnt nu. Han är uppe i level 3. Och härifrån finns det en liten chans att han inte ska faila här. Danne. Han ser upp till level 4. Men han trillar ner till level 2 igen. Den där grappa grejen. Fortfarande inte kommit upp här. Alltså, jag har ju alltså sett dem händerna så jag måste typ så här, tvätta av. Danne är på väg upp till level 4 nu. Han tar det jävligt lugnt. Vad fan? Vad händer där? Men han failar! Och trillar hela vägen ner räknas det som, tror jag. Nej. Nej, inte hela vägen ner, men nästan. Det är till level 1. Shit. Hur kan jag inte ha klarat det här? Danne, hur fan kan du vara där? Nej, han är inte alls högt upp. Jag är längst ner just nu. Okej, så Matilda, har du tagit ledningen istället? Nej! Hon klarar inte Danne att ta in ledningen. Oh my god. Och Danne lyckas klara att ta sig till level 2 den här banan. Oh my god. Matilda har fortfarande problem med level 1 här. Oj, jag behöver en massage. Man kan inte säga snubbe det som står bakom liksom och... Men hur kan jag inte klara det hoppet? Jag klarade hoppet en gång. Danne är på väg upp till level 4 nu igen. Och han lyckas klara hoppet. Han är på level 4 nu. Okej, nu ska jag bara aldrig ramla ner igen. Vänta, följ instruktionerna för purpurstigen. Följ instruktionerna hur man lagar risotto på bara 5 minuter. Shit, du är på nivå 5 nu, Danne. Men jag bara kommer på nya egna nivåer. Laga risotto nu. Nivå 5. Fan, det här är ju liksom... Hej, Marcus. Hej. Jag bara glider här. Det gick inte komma på något annat sätt heller. Titta, det är nu nära, tror jag. Nej. Den här, ja, den här sista... parkouren var inte lätt. Det här var medium så du skriker om det. Följ, vadå instruktioner? Jag är blind. Och Danne tar hem det! Ja, så ja. Nej. Silvermedaljen. Nej, det är fan inte möjligt. Jag har instruktioner. Få se, vart är du? Hon var på nivå här. 5 eller någonting. Jag ser den här. Hon är uppe för stegen. Ja, vad fan. Hon är jag är uppe för stegen. Ja, du kommer bli klar. Ja, jag kommer klara det. Jag kommer klara det. Vänta. Oj, förlåt. Jaha. Vänta. Jaha. Om du klarar nu, om du klarar det utan att fejla nu. Vad händer då? Det räknas inte. Det, nej, du kommer upp först. Ja, nu var det bara första upp, ja. Nu fanns det inget sånt system. Ja. Det var samma som vi körde förut. Jo, nu är det bara för att jag ska visa att jag inte är sämst. Alla. Lisa, var skåpet ska stå. Vänta. Vad står det där? Sämst. Vänta. Hemligt. Man kommer inte upp igen alltså, om man faller ner här. Man måste hoppa hit igen. Ja, man måste hoppa hit igen. Ja, okej. Okay. Vilken luring. Vilken luring. En luringfax. Riktig luringfax. Men det betyder att jag kom etta, Danne kom tvåa och Matilda kom trea. Ja. Ja, så var det. Så blir det hon håller på fortfarande att visa sin might här. Eller? Ja, vet inte fan vad jag ska än. Jag vet inte vad det är. Jag tror vad är livet? Är det alltså där uppifrån? Där. Ja, vänta. Man ska upp hit. Så in i huset och upp för stegen. Så man kommer upp hit till busken här. Jag ska till, hit. Ja, till rhododendron som står här uppe och väntar. Här. Ah, jag ser där, ja. Exakt, och sen bara runt i en ring. I någon konstig ring. Så ska det se ut. Hej Marcus. Hej Danne. Tja. Hur kändes det att köra den här sista duellen? Ja, men det kändes bra. Alltså. I första halvlek så var det väldigt svårt och båda hade problem att ta sig förbi level 1. Men sedan så började det liksom... Jag vet inte. Det var så här inre ondska liksom. Inre, inte inre ilska eller så här, utan inre ondska kom fram. Om det är ondska så vill det ut lite. Ja, exakt. Och den kommer bara ut i parkour alltså. Jag har en låt som heter Back to Parkour. Den handlar om efter ilskan liksom, när det har lagt sig, man försöker på nytt liksom. Jag bara bullshittar, den handlar inte om det överhuvudtaget. Alltså. Okej, nu händer det så. Nu händer saker. Ja, det. Så okay. Ja. Så ska det se ut. Jag klarade det första gången när jag grabbade. Alltså, ja. Jaha. Härligt.
Okej. Okay. Ja, Marcus etta, Danne tvåa, Matilda trea. Tack för att ni ville vara med och tävla på denna härliga afton, på denna härliga sörja. Det var skitkul. Tack så mycket för att jag fick vinna. Ja, varsågod. Och tack, glöm inte att tacka så här, alla. I ordning. I rangordning. Alltså hur bra du tycker om dem och sådär. Ja, okej. Okay. Jag vill tacka min katt som jag kanske kommer ha i framtiden. Det är bra. Sånt där måste man måste så sådana där frön, Marcus. Ja, jag vill tacka min ninis som förmodligen kommer finnas framtiden. Som jag garanterat kommer ha i framtiden. Då vill jag passa på att tacka min vandrande pinne som visar sig inte vara en vandrande pinne utan en vanlig kvist. Och sådär. Det är alltid någonting sånt där. Precis. Och sen när jag skulle tälja ett korvspett en gång så kom det blod. Jag fattade inte vad som hände. Men det var... Men har du lyckats ta det ut, eller? Ja, jag teleporterade ut mig till utsidan, alltså. Ja, vi stod här ute och vände på det. Ja, okej. Okay. Ja, men tack för att ni ville vara med i alla fall. Och tack till alla som kollade. Ha det så bra. Vi hörs. Hej då! Hej då!